bra. Ja, duktig kille. Också få göra av det, så vänta lite. Titta, filma. Här. Ja! Precis, på den bästa energin så blir det ingen video, vet du. Nej. Kom! En gång till. Kom! Hallå! Bra byte. Här. Bra! Bra, Vilma, bra! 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 Oj, jag tappade. Nej. Duktig! Och så tar vi bara en sittaste gång. Kom. Duktig kille! Den allra sittaste gång. Så ska du få vila. Kom där! Ja, du ska få göra det. Jättekul det där. Ja, bra! Jättekul är det. Ja, jättekul. Men inte själva. Nej, nej. Du får vänta. Bra! Får du göra det, Alvin?